Om ganska precis en vecka så är det premiär för en ny svensk dramaserie som vi kommer att visa här i TV4 på lördagkvällar klockan 9 framöver. Den heter Anmäld försvunnen och bygger på en i grund och botten tragisk verklighet. En verklighet som säger att fler än 10 människor försvinner varje dag i Sverige. Det vi nu ska titta på är en dokumentär som berättar hur polisen arbetar för att leta rätt på alla dessa människor. Det är med andra ord verklighetens anmäld försvunnen.